Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att ni vet att jag brukar göra serien där jag kör en timme rankat fast i build mode. Och jag tänker att ska vi köra det i no build också? Så här kommer alltså del 1 av en timme rankat i zero build. Vill ni ha mer av denna serien, alltså typ så att vi drar en really no build, så dra gärna en tumme upp. Om du vet att ni verkligen vill ha det, subscribe också på kanalen om ni gillar det jag gör. Och använd gärna credit för att vara bergkoppen för att supporta mig extra mycket. Och sen så glöm inte att gå med i min 10 000 V-Bucks giveaway på min Lego map Skybrick Arena. Det man behöver göra är att få 50 kills eller 50 deaths, futta det och lägga in i Discord-rummet en bild för det. Så är man med i tävlingen av 2000 V-Bucks, 5 vinnare, så totalt 10k V-Bucks. Men, nu hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Tjena nu, Erik. Tjenare, tjenare. Läget? Ja, det är fett nice, fett nice. Livet leker? Ja. Ja, nice. Ja. Ja. Vet du vad vi ska göra då? Ja, jag har min aning eftersom att vi är med de här skinsen. Så. Ja, precis. Vi ska köra första gången Zero Build Ranked. Och ja, konceptet är samma som build rank, fast det är zero build. Men det här är i alla fall första. Vad tror ni allihopa? Gissa nu, vilken rank kommer vi komma till efter en timme? Jag gissar på gold 2. Jag gissar på unreal. Unreal? Ooh, wow. Oh. Hej Siri! Ställ timern på en timme och en sekund. Nu kör vi, det börjar nu. Timern är igång. Kom igen då. Kom igen nu då. Aim god, aim god, aim god. Aj, vad är det för jävla trashvapen? Alltså det var länge sedan man körde zero build. Aha. Det är väl kul allihopa. Ska vi ta såna då? Ta vad? Fågel. Jaha, ifall du vill. Jag tar upp blixt här. Jag lägger bollar också jag kan ta. Nej, jag kan ta dem. Ah, här är bunkers, det gillar du att hålla i. Nej, det är inte värt att hålla bunkers. Det är ingen kupp där. Är vi för bra eller? Ja, men det är ingen kupp där. Ingen kupp där. Mannen, ingen kupp där. Tror inte att du kan gå och ta alla nu för mig. Nej då, jag vill bara vinna det game. Men de dödar boss. Du sa att det inte var värt. 40. Vad är de? De är typ, de springer olika. Oh, wow, Tork. Snyggt. Den andra är här. Den andra är här. Åh, oh, rakt i facet! Snyggt. Sniper, no-scope, rakt i facet, fy fan! Den var väl rätt snygg? Vad säger ni om den då allihopa? Den var väl snygg? Det var shotgun, nej det var ingen shotgun, det var sniper kill. 290 tog jag i facet, det gör ju inte en shotgun. Speciellt inte när jag hade en grön sån här heller. Okej, här är de. Behöver du hjälp eller? Noob. Var är de? I huset någonstans, jag är osäker på vart. Ska jag bomba in eller? Jag ser han, han är i huset här genom ett fönster någonstans. Det är bara bomba in alltså. En är cracked. Oh wow, sorry. Jag knockar en. Jag knockar en. Ja, bra. 100. Ett toppen nästan knock. Han kommer att teammate. My bad, jag missar. My bad, jag missar. Mitt fel fall vi inte tar den här. Ah, jag, mitt fel om vi tar det här. Jag missar med. Oh, jag tog han. Det var tur du tog han. Ska ni få en really zero build? Ja. Det ligger medaljongen här. De tog medaljongen i Grim. Kom. Snudde de vår medaljong? Ja, kom. Vi tar dem. Här ser han. 100. Tänk att man bryr sig så lite om medaljonger. 116 på en gröna. Det var två tydligen, märkte jag. Knock på grön. Döda rakt facet på 2. Jag tar medaljongen nu så vi inte glömmer den. Det här är för jävla AI som möter. Om folk kommer gilla Road to Unreal i Zero Build kommer jag göra det under hela säsongen. Men jag vet inte om folk gillar Zero Build. Gillar man Zero Build eller inte? Det är frågan. Så jag går runt. Här kommer en bakom mig. Bil. Du tar dem va? Eller? Nej, det här är inga AI som du har gått runt och farmat 7 kills av. Han är på taket över dig. Ja, chill lite fan. Han taggar mig. Rakt i facet! Alltså vad händer med min sniper kill? Eller skill? Det är hans team. Ja, här borta är de. Vid macken. Alltså vad är detta? Två sjuka sniperinios. Nu, Erik. De dog av en duo. Ja. Varför är jag så jäkla bra? För att du är pro Kebbe såklart. Knocken. 100 pan. Han drar med shockwave. Se han. Jag finishar han här. Jag kommer dyka på henne. Var tog han vägen? Men brö. Vart är han? Jaha, här. Han är snyggt.
Jag tar hans fågel, den var bättre. Jag tar din fågel och den var sämre. Ja, såklart. Fy fan vad easy zero build det. Vi borde dra mot fencing tycker jag personligen. Förra säsongen, jag har aldrig dratt. Jag har aldrig dratt någon rank i zero build. Aha. Ja, det är lite rip. Har du varit unreal där då? Första säsongen kom jag till champ i zero build, men alla andra har varit elit på zero build. Du har inte lyckats. Jo, jag har varit i unreal i zero. Där folk, en duo. Springer man snabbare med fåglen eller? Oh, bam. Ja. Men va? Vi får ha människan. Rakt i facet! På andra sidan här, det är en duo, två duos. Nej, det är fan mer, det är typ tre duos. Eller tre lag. Ja, okej, okay, det är en bot hade de med sig. Alltså, vem är bot och vem är riktig? Ja, knocken. Du kollar bilen här, Kebbe. De dog. 100, snyggt. De dog. Jag fattar ingenting. Alltså, är vi i någon jäkla plebblobby eller? Det har blivit många rakt i facet detta gamet. Det är så det är när man är Kebbe Carry. Då är det bara facet. Men det är inte vad riktigt han gör. Sitter han i bunkern? Ja. Jag kommer att reviva dig då. Ja, tack. Han drar död. Berre. Ofta, det finns ju bilar i zero bil nu. Jag måste kolla för att leta away till den när han måste dö. Ja. Hoppa in i min bil. Ja, kör. Jag dör annars, eller jag kommer där snarare. 9, 8, 7, 6, 5, sitter du kvar 4, i bilen då? 3, nej, jag kommer att få oss ut. 2, 1, där. Berre. Jag hade ingen way till. Palla att jag ska vara din personliga chaufför. Och nu kommer du dö igen. Ska du köra och hämta dig igen då? Nej, jag kommer inte dö. Jag är... Snart är jag med död för jag ska köra här och hämta dig. Kör bara. Här är tunnor. Ja, hoppa av och ta dem. Hoppa in nu då. Ja, det är chill. Jag tar med tunnor här. Du kan dra. Här är medkits, 3. Ja, det är chill. Alltså, det är riktigt synd att det inte grappler finns. Ja, det är synd. Fy fan vad boring det är att springa. Känslan att inte ha grappler suger lite. 164 tagg. Själv. Knock. Jag hade inte varit hans teammate där och Johans teammate kommer. Och 1, 2, 3 död. 32. Crack. 98. Död. Jag fick han. Nice. Snyggt. Nej, två folk. Ja. Chilla. Du tar dem va? Det är pros. 181. Snyggt. Det var pros. Semi-sweats. Ja, han tog upp min gamla Mythic shotgun. Den ligger kvar här om du vill ha. Nej, det är lugnt. Alltså, har ingen movement. Hade han några vingar eller? Näpp, och mina vingar dör när som helst. Alltså där kommer det bli en platinum direkt. Jag försöker hitta... Oh, wow, nu är mina vingar helt slut. Allihopa, vilken rank är ni i zero build? Är det någon som är unrealen? Då kommer du skrika, hjälp, hjälp, hjälp! Hjälp, hjälp, hjälp! Kebbe, hjälp, hjälp! Fler skjuter på dem. Här. En duo till på mig. Kebbe, hjälp, hjälp, hjälp! Alltså, mitt aim suger. 100. Alltså, Kebbe, jag ser ingenting. Kebbe, hjälp, hjälp, hjälp! En knock. Nu kommer en bil. Det var han. Crack, 82. Jag är snipe av ett annat lag. Jag hoppar iväg, chilla. Vilket jäkla djur är denna snipern? Ja, de är på berget ovanför oss. Nej, de chillar där uppe. Loadar. De kommer hit här eller? Lite varningsskott mot dem. 100. 100. Nej, jag kommer inte se upp. En och ett HP. Oh, wow, jag är fågel. Jag är ett HP. Knock. Nej. Alltså, det var jävla tur jag satte den snipen där. Ja, men det visste du skulle sätta den här tiden. Och därför jag pushar på en andra. Snut ut mina feringar nu. Nej, jag poppar en bara. Vad är tiden på? Ja, det är bara gott. 15 minuter och en kvart. Vi får 30 bomb ifall vi tar båda två. Det här är noobierig matchmaking allihopa. Oj, är ni fan här? Ja, snyggt. Döda den då. Nej, en andra. Andra här för mig. Nej. Död. Snyggt. 30 bomb. Det är så vi rullar. Fy fan, det var den svåraste matchen jag kört ever. Oh, 30 kills och vinst, vad får man? Man får... Va? Va? Silver 2. Silver 1? Jag fick silver 2, 35%. Jag fick silver 1.
Vänta, är du bättre i rank än mig nu? Jag fick silver 2 tydligen. Du skämtar. Fuck, jag blir silver 1. Hoppa pleasant. Du är bara level 9. Oh, fy fan, vad noobigt. Jag är ju ute nudda gräs och det så att... Nej, just det. Det är bara jag sitter hemma och lökar. Alltså, jag landar stora tornet här. Ni springer runt utan vapen. En pistol fick jag. 2 pistoler. Jag är vid dig. Nock, sorry för killstil. Död, sorry. My bad. You're bad, va? Alltså det där kallar jag killstil of the year. På mig, cracked, död, alla döda. Så jäkla grym noob, Erik. Och tack, du... Du är också grym, massa. Fattar ni, Nubek lever sin dröm här nu. Gå runt och få massa kills bland noobs och AIs. Rakt i facet! Rakt i facet! Så ja, du kommer döda hela lobbyn här. Nubek bara sitter och campar. Så, det är bra där. God, vad är du då? Du är för fan i Grimgate. Ett OP är död. Det är några kvar här. Ja, det är bra. Du kan gå ner där och boosta upp ditt, din Fortnite-skill. Ja, nu kommer din carry och hjälpa dig. Vad behöver du hjälp med, min herre? Marka upp dem så drar jag dem i facet. Han är här, ett OP. Och det är du som kastar en blixt? Nej, det är nytt, det var ett annat lag. Aha. Det var han kvar i hans team. Jag dödade hans teamet här. Oh my god, du fan fick inte av mig. Det är fler lag här, Kebbe. Yes, box. Ska jag hjälpa dig? Nej, det är chill. Jag har läget under kontroll. Ja, visst. Snart kommer det. Hjälp, hjälp, hjälp! Jag tror jag aldrig döda, seriöst. Ja, det var ju för att Kebby Carey kom. Ja, tack. Tack, pappa. Det var ju... Jag lämnar Kebbe. What the hell? Sa du precis fel. Tack, pappa? Tack, pappa. Det var ju lite kul. Ja, tack, tackar. Jag drar reckless. Du är lite rolig ibland ändå. Det är en duo på berget där. 100. Brr. Du ser på min mark, det är... Nock på min mark. Bil! Blixt! Blixt! Ja, du tar han. Jag knockar han där uppe. Han är pro. Ja, men du är ju... Jag är ju Kevin Carey, jag glömde. Du kanske ska se gå hand i hand med din carry. 100 på han. Ja, det var en jag knockade förut, så en är låg. Och den andra taggade jag 100 shield. 100. Ja, det är 2. Knock. Nej, ordnad med lång. Det är så viktigt att sätta den sniperskotten. Hade inte jag satt den där 116, så kunde det gått illa. 100 pan igen. 100 pan igen. Knock. Ja, den sista är bakom träd. Jag flyger på han. Jag ska fan inte stå och höra mig. Aj, vänta, vad jag blir taggad om bots jag blir cracked. Snyggt, viktigt. Ja, jätteviktigt. Ja, men jag var inte try hard. Jag är inte try hard, jag är ju noob. Var inte try hard. Vi möter Silvers. Är du på mig? Du pratar ju som att vi är i World Cup. Ja, såklart. Vi är ju det. Ja, men alltså. Rakt i facet! Rakt i face. Jag kunde inte träffa han när han satt stilla i luften. Men när han väl går upp på marken och hoppar runt, då sätter jag han i facet. Kolla här nu kommer du få en kill här och så kommer du känna dig så jävla bra. Ja, där igen. Pickax. Oh, wow. Alltså Kebbe, du är så tråkig. Det är bara för att du fick slut på skott så ska du gnälla. Nej, jag hade skott kvar. Nej, hur fan. 100. Jag hade faktiskt skott kvar, men jag slutade skjuta för jag ville ha pickaxen. Skön är en no-scope han. Alltså kan jag be... Alltså du är så tråkig. Vad? Du är en tråkig... Ja, jag no-scopar också. Ja, ah, sure. Här är en okej no-scope. Bara no-scope. Bara no-scope. Ja. No-scopar du? Ja, nej, jag är inte stär än. Det här är Nubiaks matchmaking. Rakt i facet. Alltså om du lyckas knocka någon utan att skrika hjälp, då vet man att det är AIS. Här är den andra. Så, easy. Nu går vi in i Silver 2.
Silver 3, 38%. Ingen bryr sig, men... Ja, silver 2, 38%. Men alltså, hur kan du vara en högre än mig? Jag blir ledsen. Nej, fan, en launchpad. Ja, det vet alla som har utforskat hela mappen som du sa du hade gjort. Bärra. Varför är du så jävla toxic? Ja, men du sa att du utforskat allt. Eller är nu mer toxic allihopa? Nej. Toxic, det är ju ditt mellannamn. Ja, ska du dammsuga upp all loot när du är knockad? Wow, han kan Chewbacca! Nice. Jag har aldrig sett någon ha Chewbacca-skinnet innan. Folk är uppe på statyn. Här är någon till vid mig. Yikes. Här ser han. Död. Okej, okay, han har inte plöv med aimet, för att säga så. Hesh, nu är folk här. Kan nu. Double. Bam, hur fan bam. Hoppar du upp så? Vad är vi dö... Jaha, det var en annan. Ja, det är två lag, Kebbe. Kom in här då, noob Erik. Jag är här. Håll mig då. Kom hit här då. Jag dör. Det var två lag då, tydligen. Snyggt. Han springer, han kommer runt. Snyggt. Tror han är toxic för impa på tjejer? Ja, det tror jag med. Vilka tjejer då? Kebbe är ju bara P12-tittare. Nej, skoja. Jag vet inte vilka som tittar på Kebbe, alltså. Fan. Ja, hur toxic han är allihopa. Ja, men det var ett skämt. Jag måste skoja med dig. Ja, men det är inte bara P12-tittare. Ja, det är Äppelmannen! Och den här du behövde hjälp med. Nej, men va? Jag har inte pushat någon. Jag vet inte. Då är du som sa att det var någon på oss. Äppelmannen is back. Back in business. 100, han är jättecracked, han andra. Booyah! Död. Ah, brö. Har vi en? Rakt i facet. Finish han, jag knockar. Oh, chilla mannen. Fan, nu är det 7 minuter kvar. Oh, det är ingen pleb. Men det är inte jag heller. Åh, oh, vips. Då är han död. Kebbe carry. Här ser jag en. 78 tag. What, han träffar mig? Ah, bra blixt. Nej. Kan de här AIs skjuta på andra AIs? Nej, de skjuter på bara... Det är spelarna, då är de vid dig. Ja, ta det så. Jaha, du hinner vi in en till. Easy peasy win. Vi har 3 minuter på oss. Det här är ju easy. Oh my god, silver tree. Grym, men vad lutar man här egentligen? Oh, det är en sekund kvar, tror jag. Där är timern ute. Det här är sista gamet nu, Erik. Ja, gör det nu här direkt så är det över. Ooh, nu möter vi golds. Han pleb. Pleb is dead. Han kill. See ya! Nej, han dödade mig. Alltså, jag kan inte komma upp till dig, Kebbe. Ja, där nu, Erik! Crack. Alltså, man orkar inte säga något längre. Ja. Nej, jag har ett OP. Alltså, vad är det här? Utan det sista då. Är det bara en kvar? Ja. Det här var ju lättast. Han kommer. I pickaxan. Han är taggad. Ja, pickaxan. Check och crack han. Taggar 20. 20, 40. Snyggt. Ja, allihopa, då har vi en timme arena ranked. Zero build. Det känns inte som jag gjort något lättare i hela mitt liv faktiskt. Guld är 40%. Jag trodde jag skulle komma till guld 2, men det gjorde jag inte. Men nu börjar jag komma dit. Men ja, se detta på YouTube och gillar ranked-serien. Och även då i Zero Build. Dra en fet tumme upp så vet jag att ni vill ha mer. Subscriba. Använd Crate-Code Kebab-Bandkroppen. Nu börjar jag komma något sista ord. Ah, GG. Ja, GGVP. Hej då!